Ja, tjena tjena, Mikael Gardrud här. Jag har lite grann att säga till om här. Och det gäller då den här rubriksättningen av Göteborgs-Posten som jag tycker är uppåt väggarna fel många gånger. Och i det här fallet så handlar det om Oskar Lundbak som dyker 75 meter under isen i Sisjön. Och jag tittade på den här filmen och tänkte, fan vilket djupdyk han gjorde här. Det måste jag bara titta på. Vilket inte alls stämmer, utan han simmade längs under isskorpan då på inte många centimeters djup, ja kanske några meters djup, men inte var det 75 meter under isen i alla fall som GP skriver. Och då skrev jag här nere på ifrågasätt där man kan kommentera då att se när Oskar Lundblad dyker 75 meter under isen i Sisjön står i rubriken. Gissa vad jag blev grymt besviken när Oskar bara simmade 75 meter. GP bara lurar oss läsare numera. Ja, det kan man faktiskt säga att de gör på sätt och vis. Går man då till deras Facebook-sida GP, då står det visserligen att han simmar 75 meter under isen i Sisjön. Sjön utan luftdjup, vilket också är vilseledande enligt mig. Och då skrev jag då, GPs goa rubriksättare är på hugget igen, då man inte kan simma 75 meter under isen när sjön är typ 20 meter djup. Ja, och det stämmer ju faktiskt. Och då skrev ju Christian Jansson här, hur skulle du ha själv ha skrivit Einstein? Och då var jag ganska snabb och svarade, det har ändrat till 75 minuter nu. Han var under isen länge. Och då skrattade Christian Jansson. För han fattade vad jag menade. För han hade ju liksom gjort som jag gjorde. Han förstorade då det här filmklippet. Här. Så. Och då kom han hit. Och då kan man ju se här vad GP skriver. Här dyker Oskar 75 minuter under isen i Sisjön utan lufttub. Men klarar han det då utan att gå upp till ytan och ta luft? Svar nej, skulle jag vilja säga med stor säkerhet. Om man inte är någon fisk eller har så här enormt stora kapacitet luft i sina lungor, vilket inte är möjligt. Så det här var en vilseledande rubrik uppåt väggarna av GP. Så det här får man inte göra. Och dessutom tycker ju GP att deras journalistik är en betalande sådan. Att man måste ju betala för att läsa deras artiklar, ja nästan alla numera. Och det ska heta kvalitetsjournalistik. Och prenumeranter är vi då läsare som betalar för deras så kallade citationstecken kvalitetsjournalistik. Och jag tycker absolut inte att det här är något kvalitetsjournalistik när det kommer såna här rubriker 75 minuter under isen utan lufttub. Va? Jag tror att till och med Oskar Lundblad skulle höja på ögonbrynen om han läste det här om hans dyk.